Okej, nu kör vi. Så, tack. Hej. Jag heter Björn Holgersson och kommer från Malmö stad. Jobbar egentligen på Söderkullaskolan i Malmö. Egentligen tjänstledig därifrån. Jag experimenterar lite med andra operativsystem som vi kan ha hjälp av i skolan. Förmodligen så har ni hört talas om Ubuntu eller Edubuntu. Och det finns ännu fler. Chromium är ett sådant som man kan använda. Dels är det gratis, det kostar ingenting. Och man kan laborera egentligen hur mycket man vill. Och har man lite programmeringserfarenhet så kan man faktiskt göra det till en egen variant på skolan. Har man inte det så finns det färdiga mallar att utgå ifrån och färdiga filer att utgå ifrån. Chromium är som sagt ett operativsystem. Och för oss kanske det viktigaste är det är gratis, det kostar ingenting. Det tar cirka 20 minuter. Inte första gången, det tar det lite längre tid. Men när man har gjort det en, två gånger och lagt in det på en vanlig dator, då pratar jag om PC i detta fallet, så tar det ungefär 20 minuter, 18 minuter som jag skrev här. Det ska inte förväxlas med Google som säljer egna datorer. De har något som heter Chromebook. Och i det systemet så finns Chrome OS eller Chrome operativsystem. Det som är gratisvarianten som jag pratar om här är Chromium OS. Och det är alltså ett open source-verktyg. Om det är så att, nu kommer jag från Malmö stad. Och Malmö stad som ni såg Tobias innan visade från Söderkullaskolan, så rullar de ju ut i hela Malmö nu det som vi kallar MAPS, Malmö Apps. Det är i grunden ett Google Apps for Education, eller GAFE som det någon har kallat det. Och är det då så att man har det, vilket vi nu kommer få, så är det ju nästan en halleluja. För vad är det egentligen som man gör? Jo, man lägger på ett operativsystem. Man startar sin dator. Och det enda som finns är en inloggning till det Google-kontot som man har. Och sen jobbar man helt i molnet. Nu finns det en hårddisk på även på de äldre datorerna. Och operativsystemet Chromium ska ju också läggas på. Men det tar ungefär 2 GB någonting. Sen jobbar man helt i molnet hela tiden. Allting som man gör är då kopplat till sitt eget Google. Fördelar också finns ju att när det är ett Google Apps Education-konto att man också i administratörspanelen som man då har, någon har som är admin i själva domänen Google Apps. Det finns alltså ett ytterligare skulle komma en pil där, det gjorde inte. Den översta pilen till vänster, där finns alltså ytterligare ett menyval som gör att man alltså kan administrera den här datorn på ett helt annat sätt. Man kan skjuta ut appar. Man kan faktiskt till och med massköpa appar. Och det är appar som finns i Chrome Store, egentligen tror jag det nu heter. Jag säger rätt, Chrome Store. För er som har loggat in med ett Google-konto så vet ni att då kör ni Google Chrome också som ett internetfönster. Så kan man ju då också lägga till fler appar och tillägg och allt vad man kan göra. Och eftersom detta är ett Google Chrome MIUM operativsystem så finns all den funktionaliteten. Här finns jättemycket om man vill. Man kan ställa in, man kan skjuta ut startsidor, man kan skjuta ut appar. Man kan vitlista, vilket betyder att det här godkänner vi. Och man kan svartlista, det vill säga att det här godkänner vi inte, sidor eller appar. I
I och med att du loggar in i molnet så är du ju beroende av att man måste faktiskt komma åt internet. Så är det ju. Men man kan ändå logga in och man kan ändå jobba lokalt. Och så fort datorn kommer åt något internet så synkroniseras det med sitt Google-konto. Och filerna är up to date fortfarande. Det kanske inte är den optimala datorn för en elev med särskilda behov. Det finns väl en lagstadgad grej som säger egentligen att eleverna ska ha en PC till eller en Mac, vad de nu vill ha för någonting, med de speciella programmen som krävs för dem. Däremot så finns det faktiskt en talsyntes till detta här. Och den visar om jag får tid på slutet. Hur gör man då? Hexe, jag vet inte hur han uttalar sitt namn, är någon 17-åring, 16-åring, jag vet inte hur gammal han är idag, som har själv programmerat, lagt ut filerna. Finns att hämta, det enklaste är egentligen att googla på det. Hans namn där uppe. Kommer till hans sida, där finns manualer, man hämtar en fil. Och man kan bestämma om man vill ha den på ett USB-minne, det vill säga att man vill ha operativsystemet bara på ett USB-minne. Eller om man vill installera den på sin dator. Och sen är det ungefär tuta och kör. Projektor har jag inte lyckats lösa. Det finns säkert. Det vill säga att koppla en projektor. Där har jag inte fått bild. Jag får bara en pil och får inte mycket mer. Och sen att ladda några filer likadant. Så här är lite statistik för nördar. Oj, vad snabbt det går nu på slutet. Och någon form av live-demo då. Tar vi nästa gång. Tack för mig.